du gillar spela Minecraft i din nether, då tänker jag leda dig till en säng som sprängs. Jag sätter ut en säng i nether, är det helt okej? Eld överallt, bara när man slår på en säng som sprängs. En säng som sprängs, yeah. Att sova i en annan värld som en del nether är inte riktigt klokt, men fan vad kul det är! Klok eller dum, i nether är allt helt okej. Om du sover hos din vän, kolla runt en sväng för en säng som sprängs. En säng som sprängs, oh yeah!